はい、はい。Han kanske inte vill ha den. Nej, Vincent, han vill inte ha den. Vincent. Vincent. Var snäll. Vincent. Noel. Noel. Missa lampo. Noel. Missa lampo. Noel. Noel. Missa lampo? Missa lampo? Aha. Ska du säga då till kameran då, Vincent? Noel är där. Noel, säg hej då till kameran. Säg hej då till kameran. Hej, hej.